Skälet till att SSAB ska vara världens säkraste stålföretag är att jag tycker inte vi kan ha någon annan ambition överhuvudtaget. Vi har en vision om att ha noll olycksfall med frånvaro. Vi är helt övertygade om att vi ska ha en verksamhet där ingen skadar sig i våra, på våra sajter eller i vår verksamhet, vare sig våra egna anställda eller entreprenörer som är inne och jobb. Och vi har höga ambitioner. Vi har ambitionen att vara världens lönsammaste stålföretag, och då tycker jag också att det är en rimlig ambition att vara världens säkraste stålföretag. Jag tror att det finns flera framgångsfaktorer som är viktiga. Jag tror att det börjar med vår egen inställning. Att vi tar ansvar, alla medarbetare, oavsett om man är koncernchef eller jobbar i ett skiftlag eller sitter på ett kontor, för vår egen säkerhet och för våra kollegors säkerhet. Och att vi har det vi brukar kalla never walk by, då, att vi verkligen reagerar när folk jobbar osäkert. Och att vi får en kultur där det inte är acceptabelt. Det tror jag är en av de viktigaste framgångsfaktorerna. Jag tror att vi har byggt bort mycket säkerhet. Vi har investerat mycket för att få säkra arbetsplatser. Men när vi tittar på de olycksfall som är, oavsett om det är nära tillbud eller olycksfall med frånvaro, så beror det i majoriteten av alla fall på den mänskliga faktorn. Vi har gjort någonting som vi i grunden vet att vi inte skulle göra. Vi har tagit någon genväg, vi har fuskat med någonting eller gjort någonting som vi inte ska göra enligt instruktionerna, och då får vi olycksfall. Och det tror jag liksom bestämmer oss för att vi ska jobba säkert, och att säkerheten är viktigare än att vi producerar. Och är det inte säkert så ska vi inte göra det. Det tror jag är de viktigaste framgångsfaktorerna. Attityder och beteende, jag tror att det är väldigt mycket där det sitter. Och då handlar det om att vi alla 16 000 medarbetare på SSAB bestämmer oss för att vi ska jobba säkert, och säkerhet kommer först. Vi tar ansvar för oss själva, vi tar ansvar för våra kollegor. Då är jag helt säker på att vi kan nå ambitionen att vara världens säkraste stålföretag. Men gör vi inte det, så kommer vi aldrig bli världens säkraste stålföretag. Då kommer vi vara som idag, någonstans mediokert Europastandard.